Det har varit en fullständigt absurd dag här nere på börsgolvet. Det är de små och de stora rubrikerna som har styrt alltihopa, säger man officiellt. Men igen, när man pratar privat med handlarna här så är det naturligtvis att förhoppningarna inför jobbstatistiken idag, de är enorma. Och det är det som ökar också risken naturligtvis, men det har vi sagt så många gånger förr. Men nu närmar sig ju presidentvalet med snabba steg, och när man hörde att New Yorks borgmästare nu stödjer Obama så gav det ju också en sorts riktning. Men det, jag trodde att de flesta här var republikaner och att det borde gå neråt istället. Men man bryr sig inte om den rubriken, utan istället det viktigaste är jobbstatistiken. Och nu är siffrorna skyhögt uppe här. Jag tror det riskerar att bli en besvikelse om statistiken inte ens kommer i närheten av de här 140-145 000 nya jobben som man privat här nere på börsgolvet tror blir statistiken idag.